Välkommen till Lidköpings Stenhuggeri AB. Vi är ett flexibelt familjeföretag som funnits sedan 1926. Med gedigen kunskap erbjuder vi dig stenprodukter av högsta kvalitet. Hos oss hittar du allt från vackra gravstenar till byggnadssten som trappor, köksbänkar, bordsskivor, fönsterbänkar och stolpar. Vi levererar över hela Sverige och du är alltid trygg med att du får hantverksskicklighet in i minsta detalj. Varmt välkommen till Lidköpings Stenhuggeri. Vi finns här för dig.